Roger Forsberg, ni tar första poängen idag. Det blir 2-2 mot Vita Hästen. Sen tar de bonuspoängen i förlängningen. Hur ser du på matchen? Ja, vi kan börja från början. Så tycker jag vi kom ut väldigt, väldigt bra i matchen. Och tar kommandet i den som vi hade önskat på ett bra sätt. Och får ju med sig 1-0 i powerplay. Vi spelar bra fram till deras första powerplay kan man säga. Va? När vi har ju en 2-2 på oss i första perioden och blir lite sittande efter dem tycker jag. Va? De kommer över oss lite grann där och ja, det är ju liksom en period som är jämn. Spelmässigt tycker jag vi har första och kanske lite mer Vita Häst än andra. Sen i andra perioden så såras vi ganska rejält av utvisningarna. Vi får ju 3-2 emot oss. 7-22, 15-14, 16-57 liksom får vi ju ganska jobbiga utvisningar emot oss. Va? Så att vi får ju spela mycket i egen zon i andra perioden. Och det är långt till boxen. Och vi hade ju ett byte i boxplay där när spelarna var kvar 2 minuter på isen och varit ju väldigt gasade och efter det så rider ju Vita Hästen på sina minuter i powerplay där de är starka och kan odla ett momentum. Så vi orkar inte ha den anfallshockey vi önskar i andra perioden. Vi kommer inte upp utan vi får inte fast dem för att vi blir lite sittande i egen zon. Mycket på grund av 3 utvisningar emot. För våran utvisning kommer ju bara när det är 45 sekunder kvar och den har vi kanske inte så mycket nytta av då i slutet av perioden utan en period som går till Vita Hästen. Men sen visar vi ju vilken karaktär det finns i det här laget. Sista perioden är ju i min mening brutalt bra där vi kör över dem fullständigt. Och vi ser man till tredje perioden, de chanser vi skapar där ska vi vinna den här matchen ordinarie tid. De har ju ingenting i tredje perioden utan sticker upp med någon. De drar ju ut hela tiden som de brukar göra. Va? Men de sticker upp någon gång och... Men tittar man på spelet och det hjärta som killarna plockar fram i ett prekärt läge innan vi trycker in trean, eller tvåan där i tredje och går stenhårt för 3-2 här på hemmaplan, det ska vi ta med oss. Och även om det är jättesurt att förlora igen för oss alla så får vi se den här poängen som en liten seger trots allt ändå med den push vi hade i tredje och viljan att vinna matchen. Viljan att vinna matchen även vid 2-2-läge och jag ser det som ett litet steg framåt, en liten miniseger att vi plockar en poäng här nu kan bygga vidare på. Du kan se glädje i den poängen som det blir. Ja, men alltså gropen är ju tillräckligt djup va, som vi har stått i och står i. Va, så att vi behöver inte gräva den djupare utan vi måste kunna glädjas åt någonting. Va, och vi hade ju inga poäng långt in i tredje perioden. Det är klart att det här går ju ut på vinna som vi var inne på tidigare. Va, och någonstans så är det surt att förlora. Va, men samtidigt så... Ta man med sig sista perioden och se hur vi spelar, hur vi framstår i ett prekärt läge där vi vet att det är viktiga poäng ikväll för oss som står på spel. Va? Och ändå plockar vi fram den perioden i ett läge där vi behöver den. Va? Det måste lyfta sådana saker också. Vi kan bara inte titta liksom, även om man gör det här och nu, va? Att det är tråkigt att förlora. Men vi måste lyfta blicken lite högre och få någon jävla energi va? Och hoppas den här poängen kan göra att det trillar in fler här nu på sikt. Nu har ni en liten bortaturné, 2 bortamatcher va? Ja, det är ju återigen, vi har haft en tuff start på serien här med när vi summerar den här veckan som gått, då har vi spelat 5 bortamatcher och 7 möjliga. Och det är tufft, vi är nykomling, det är ett tufft program, men det är bara att vänja sig. Det är många omgångar som ska spelas tillbaka sen, då vänder vi att vi får lite mer hemmamatcher lite senare in i serien. Så det kommer ju en payback på det va. Men en viktig vecka för oss här nu. Det kommer ut en nyhet här att Cameron Brown lämnar laget. Ni bryter kontraktet. Det betyder att ni är ute och letar efter nya spelare eller? Ja, vi tittar oss omkring och vi har många tänktacklar ute och som ska försöka hjälpa till och hitta förstärkning till lag. Och det kanske inte slutar med en heller utan vi tittar ganska brett just nu. Men Cam ska ersättas först och främst men det kommer inte stoppa där. Vad sa Cam när han fick beskedet? Nej, det var ömsesidigt faktiskt. Det var deras initiativ från både agenten och Cam.
Vi har väl känt att Cam inte har upplevt till förväntningarna i den form han är hitvärvad för i spetsdelen i vårt lag. Va? Och förväntningarna var mycket större på honom än vad han har kunnat leverera. Och det beror delvis på att han inte mått så bra. Han har en flickvän i Danmark. Han har känt sig ensam. Det har gått ut lite över hockeyn. Också varit inne på att det är en jävligt tuff liga att spela i. Va? Det är väl inte så mycket mer, det är jättetråkigt. Vi har ömsesidig respekt för varandra och vi respekterar hans beslut och han respekterar att vi är liksom delaktiga i det, om man säger så. Vi tar nya tag nästa vecka och tackar Roger för detta. Tack så mycket, Fredrik. Farbro Sjögren, ålderman i laget, du ser till i alla fall att jag tar en poäng idag. 2-2 fulltid, sen kniper Vita Hästen bonuspoängen. Vad säger du om matchen? Nej, men det är klart det är surt. Vi hade velat ha med oss en vinst här idag. Men en poäng och det är en jättebra laginsats i stora delar av matchen. Jag tycker att vi jobbar ner dem. Sen har vi haft det och varit systematiskt nu alla de här matcherna i inledningen. Vi har haft svårt att få in puckarna. Men förhoppningsvis kan vi bygga på det här. Och vi sa det att nu gäller det att bygga upp oss, inte gräva ner oss mer. Första perioden tycker jag är bra. Ni kommer ut och har mycket energi, speciellt i början där, och gör 1-0 också. Ja, jo, men alltså, vi börjar bra. Powerplay jättebra. Bra mål av Frölan, hela den uppsättningen. Sen pratar vi mycket om att inte dra på oss tvåor. Och tyvärr drar vi på oss lite för mycket tvåor idag. Det grinar oss illa när vi får spela mycket boxplay och det tar energi. Sen gör de mål i 5-3. Det har varit skönt att gå in i en första period med en ledning. Men så är det. Men som sagt, jag tycker vi faller väl tillbaka lite andra och sen i tredje så tycker jag att vi jobbar ner dem bra. Om jag från min synvinkel säger att domarna var lite petiga åt ena hållet, håller du med? Ja, jo, men det är väl klart. Det går väl alltid att lägga fokus på domarna. Vi är väl inte kanske riktigt den situationen vi spelar att vi kan hålla på och göra det nu. Det kommer vara så att när lag som inte har studs med sig kommer få domarna lite emot sig. Det blir väl så automatiskt på något sätt. Men jag tycker ändå att vi jobbar på bra och lyckas vända matchen och kriga på i 60 minuter. Och sen är det oturligt att vi inte får med oss en extra pinne, men så är det. Jag förstår att det känns surt så här direkt efter förlusten, men kan du ändå glädjas med den poängen ni tar? Jo, men det är väl klart. Det är alltid lite, man behöver alltid ha lite perspektiv på det nu så där, men det är väl framförallt det här att nu fick vi någon mark att stå på och börja bygga på det istället för att gräva en djupare grop. Men som sagt, det hade varit jättehärligt att kamma hem en vinst här inför hemmapubliken. Det behövs, men vi får ett jäkla stöd och det får vi mycket energi på. Det är delvis det som hjälper oss få en pinne. Carl-Johan Sjögren, tack för detta. Tack.